Ja, nu är vi tillbaka i den i värld 6. Vi ska köra denna level. Clearpipe Cruise med Luigi. Detta är en rolig bana. Men oj, nu glömde jag bort. Det här ska vi göra. Åh gud. Alltså dessa eldprajer. Yes! Så, ta stjärnan. Så vi tar inte den vägen. Krossbara här. Jag ska bli så arg den här om så. Pow! Så, in i röret. Så är pirajer. Det är sådana fascis. Sådana gillar vi inte. Höpp! Så, upp hit. Höpp! Ja, det är skit. Oj. Vad var det där overview? Så. Nu gäller det att vi ska vara här. Hupp! Hej, nu ska vi se om det är en blomma. Ja, tack så mycket. Hupp! Och ja, jag landade precis på det molnet. Det trodde jag inte jag skulle göra. Men nu ska vi teleportera oss hit bort. Där uppe, ja. Ja, skjut på någon annan också. Ja, men inte på mig. Nu ska vi ta det här målet. Nu går vi vidare här. Alltså, jag är inte rädd för de där prajerna. Och nu blir det lite roligt här. Ska vara försiktiga här. Så det är hit och hit. Nu har vi låst upp nästa teleportation. Åh, oh, det där var läskigt. Det ser så nära, mamma jag. Hej på dig, Captain Toad. Okej, det var vägen tillbaka. Den skulle vi inte ta. Hej. Oh, så, allra högst upp. Men det var synd att vi inte fick den sista stjärnan. Mini Luigi. Boogie CC Quick. Okej, i den allra gäller jag inte. Suset är seriöst läskigt. Så, och bullis. Hopp, hopp. Okej. Och så beror den grejen. Titta, detta är farligt. Alltså, jag får seriöst ångest av detta. Men, alltså, man måste säga att den här låter lite udda enchanting. På något sätt här. Se, bullis. Okej, tack för den. Woo! Ingenting där. Kanske fast en stjärna jag missade. Okej, det blir undervatten. Undervatten här. Den där ska vi ta. Så att jag kan komma in i... Där. Wow, jag klarade! Yes, en stamp. Som inte förra, den ska vi se här. Kanske ska finnas. Och nej, bo. Huh! Stjärna! Får jag stjärnan?
Nej, det finns ingenting. Hur är det kanske? Jag ser ett grönt ljus. Kan det vara... Ja, det är det. Okej, andra stjärnan var en stjärna som jag missade. Ta mig härifrån. En checkpoint. Tack för den. Åh nej. Nu gör jag något som är mycket, mycket farligt. Oh! Shit. Okej. Där! Stjärnan, den sista stjärnan. Nybo! Hö! Du ska inte följa mig. Så. Nu går jag i land. Det var som två minibossar. Så. Yes! Jag gjorde det! Flaggan i toppen! Bra, Pinch, bra! Yeah, hey! En blomma. Jag jobbar nu med 100 stjärnor. Och nu kommer min favoritlevel. Hands on Hall. Alltså, musiken är episk. Lyssna bara. Och nu ska man ha sån här touchscreen. Så flöjt, det bara... Det är sån där klassisk japansk musik. Här har vi också behov av... Du ska dö. En boomerangblomma. Så. Så, let's stamp him. Okej, tack för den. Det jag behövde, men ändå. Jag skiter i dig, bomba. Ha, Spike? Nu dödade jag honom innan han hann göra någonting. Öppnar vi här. Hittar vi pengar. Hopp! Hopp! Det var lite nära, men nu har vi sen två sådana där. Blue. Eller inte, nej, inte blue guns, det är sådana där grejer som jag... Och här bakom. Hittar vi två bombas. Och titta vad de ger oss. En sjukt löjlig gombamask. Men nu ska jag visa er. Nu såg man här så. Mer med kronor. Nu ska vi se, finns det någon gombas här? Gå in hit. Titta! De ignorerar oss totalt. Ja, det innebär gombamask så kommer alla gombas att ignorera dig. Alltså, den är löjlig men ändå bra. Ta ingenting. Va? Va? En sån där... Coin Cuffer, vet jag att den heter. Så, Gombas. Nu går jag förbi här. Hej då! Detta kan vara en liten svår sektion. Så. Men nu måste jag tyvärr överge gombamasken. Så. Och då med dig. Nu tar vi... Vänta, nej. Jag måste bli av med gombamasken. Hörru, hjälp mig av med masken. Tack. För nu ska vi ha dessa, ja, propellerboxen. Som gör att man kan flyga. Nu är han död. Ska vi springa på han bakom. Så nu är du död. Så detta är ett riktigt bra item. Ligger nu. Boom. Så nu är du död. Ska vi se, ta oss över här. Här uppe har vi en tredje.
Dump Him. Och den sista har vi här borta. Oj. Alltså det säger Gumba sig så lätt att döda. Men nu har vi låst upp boxen. Revolution. Nej! Lite närgånget slutet. Är vi klara då? Så upp hit. Så står vi här. Oj! Ett misstag! Oj, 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 oj. Men här ska vi slå. Pengar. Sin spike. Let's stomp on him. Nu ska vi se. Detta leder oss till en väg ut. Och här har vi liksom svåraste stamp-placeringen i hela spelet. Där är en tid. Alltså har man inte tittat på en vågskina så kan denna vara skitsvår att hitta. Dodge this. Och jag klarar mig hela vägen ner utan problem. Men nu ska vi inte ha så bråttom ännu. Det blir så här. Oj. Ont om tid. Yes. Enkel att döda. Ska vi ta oss raka vägen till mål. Oj. Ska du få? Så, nu gör vi det! Jag var slut på min favoritbana. Helt episk. Det är sån där Samurai Showdown. En coin cover. Detta var någonting jag missade. Nu, det där är lite risky, men vi gör så här. Yes! Så fick vi den sista stjärnan. Deep Jungle Drift. Den ska vara ridig på. Vi ska rida på en stock. Okej. Okay. Cutbera. Jag kan ta den. Alltså detta så. Vänta, jag trodde vi skulle upp dit. Det är en grej. Ta tag i den. Hopp. Yes. Där har vi en stamp. Men det är ingen stjärna. Hopp. Vi klarar oss i land. Nej. Nu är jag klarad. Se boomerang, tack. Bra, nu kommer vi inte klättra längre. Vi har klarat oss ganska bra. Det här vi ska av. Sån där creeper piranha. Jag ska nog ska runt den där. Så nu. Vi ska vänta på, där kommer den. Vi går på där. Och nu ska vi åka nerför. Så. Wow. Ska vi säga för mig, nej. Då har jag inte den på mig. Jag kan inte ta mig upp tyvärr. Det var det bästa jag kunde göra. Cut Toad. Prince Bully. Så. Oj, du är stor.
Så. Ska fighta honom med en boomerang. Ganska lätt, men rolig. Alltså jag... Han är inte ens attackerar mig så är han inne där. Jo, så. I flew first. Och nu har vi en ny fiende här. Så nu vet man att man ska vänta tills han har blåsit färdigt. Det är blomma. Okej. Okay. Just ground pound this. Okej, okay, ingenting. Så. Huh. Ingenting där heller. Jag är sådana här. Ja. Aj. Oj. Shit, den kan nog blåsa av en hela level om man har otur. Där har vi en till. Vänta, det är flera faktiskt. Jag har en massa här bakom för här. Vi blir odrabbade. Alltså jag vet inte, men det vibrerar varje gång de blåser. Yes, vi hann över precis i tid. Nu ska vi se. Hallå, Sprixy. Där ser jag en stjärna. Vänta. Där ute är det någonting. Åh, oh, de är verkligen snabba. Nej, jag har ingen power-up. Save item. Den där blomattack. Så det är bara så här. Round pound this. Nu ska vi se. Ska vi behålla. Nu ska vi göra rätt här. Jag ser till brås. Ska jag hoppa ner. Yes! Det var faktiskt den sista stjärnan. Den andra stjärnan kunde jag inte få för att den är ny. Jag gillar inte skridskor. Oj. Wow, det där var nära. Jag kunde blivit avblåst. Nära, men jag klarar det. Nu ska vi vara försiktiga här. Yes, jag klarar det. Stötta igen robotarna. Gör sig. Vi kan klättra upp hit. Ska jag säga skjutlar? Den här ska vi upp. Upp. Oj! Gumba, du ska dö. Eller Galumba menar jag. Och här har vi vanliga bullets. Och inte jag som hade cut bullets. Hade denna level varit jag helt jävlig om man ska säga det. Sigit i busken, nu ska vi se här. Nära. Här typ. Finns ingenting. Här kan jag ta upp så. Vi ska se, finns det någon liten stjärna här? Ja. Oh. Hej då, kan jag ta. Hup!
här uppe är det. Någonting. En svamp, den behöver jag inte. Här uppe har vi första stjärnan. Fanns det inget annat än där borta? Tid. Det behöver tid. Så, tack. Oh, vad nära. Så. Där borde ha vi checkpointen. Finns här uppe. Det här uppe. Där uppe är sånt tid. Och sidan kan du veta så här. Nu ska vi se tid. Kan jag klara den? Så, har vi den andra stjärnan. Det var inte så svårt. Fast detta kan vara värre. Så var försiktig, var försiktig, var försiktig. Nu har vi klarat det. Hit upp. Vi har bara tagit oss upp hit. Finns det bara en massa pengar? Oj, jag menar inte att jag är sönder den där. Så upp i molnen. Wow, banzai-bil! Åh, mer tid. Så, ställer på molnet. Tar oss upp hit. Oj. Det var lite mörkare. Nej, nej, nej. Den ska jag ha. Stamp. Nej. Så, höpp. Ska se, var ska vi den sista stjärnan? Höpp. Det betyder ingenting för mig, Galombas. Så. Vi kan klara oss hit bort. Vi ska nu klättra på oss och klättra upp. Åt sidan. För att ta oss till den sista stjärnan. Så, kan det bara ut. Oj, yes, då har vi gjort det igen. Med allting vi kan få. Inga lomba. Väldigt försenade på den här. Fussy time mine. Alltså det är så fussis. Alltså gud vad jag hatar dem. Tanuki. Jag kan vara Tanuki i denna level. Alltså om man ens kommer i närheten av honom så dör man. Höpp. Se här uppe. Och så dessa rivals är så irriterande. Åh nej. De kommer nära, närmare. Och de flyttar sig åt andra sidan, vilken tur. Alltså jag vågar inte göra det där. Det är för riskabelt. Okej, de... ut efter mig. Åh nej, nej, nej. Det är så där... jag kommer dö, jag kommer dö. Så vi är försiktigt här. Just do this. Pow! Pow!
Så. Den stjärnan vill jag ha. Nu ska vi se. Tajma. Och sista stjärnan här. Ska vi vänta tills den där öppnas. Som inte blir mosade. Så. Skynda. Okej, det var ingenting som stod där som jag trodde. Oh! Vad nära det var. Något av det mest frustrerande jag var med om. Men fastigt, vad ser du? Vad så här? Vänta. Så här nära på döda mig. Detta rör reder oss hit till Mr. House Throwdown. Inte visat det är detta ställe än. Här har vi ett stamphus. Och vi får Purple Lana. Så det var allt. Purple Lana, nu ska vi rädda. Bosses Bubba Brigade. Vi kör med Luigi. Let's do this. Oh. Blocksteppers. De låter vi... Åh, fy! Alltså, Hammer Bro! Jag är så förbannad på Hammer Bros. Det är så sjukt irriterande. Ska vi se, Kitsune Luigi. Så, vroom, vroom. Så har vi gjort oss en väg över hit. Åh gud, Hammer Bro. Ska vi rända ut på honom? Åh nej, han hoppar tillbaks. Nej, nej, nej. Så, nu ska vi skriva katt. Stjärnan! Yes, det var den. Vi går ut den där. Tack så mycket, löv, tack så mycket. Och du ska dö din dumma hemma. Där fick du. Hur är som väg över dig? Okej, och en väg tillbaks. Fast det behöver vi inte. Åh nej. Dubbla Hammer Bros. Jag hatar er båda så mycket. Det var sist jag missade stjärnan i mitten. Så. Oj oj, ska vi inte vara för nära där. Så vi ska hoppa upp så här. Då ska vi ha en bomb för att svänga upp där. Det kanske finns en sån där stamp. Men nu ska vi ner och fighta. Boom boom igen. Nej! Åh! Yes! Yes! Han hade inte ens attackerat mig. Yes! Yes! Nu är vi slut. Där borta ser vi Light Bluey. Oh.
Yes! Yay! So light bluey. Du är fri nu. Så. Wow. Men det är inte slutet. Har vi till sån här miniboss? Vi Motley Boss Blobs Big Battle. Här har han. Som de gäster. Som formar sig och klumpar till en gigantisk gäster. Det han gör, han kommer hoppa omkring. Försöka krossa oss. Men han kommer hoppa så hårt att han blir förstörd. Nu blir det ännu flera. Okej. Okay. Så. En till tar vi. Nu är vi fyra. Yes! Vi klarat honom. Yes. Fyra. Okej, jag bara missar de andra. Alla fyra med. Vi är samma igen, fast nu har vi ingen spyxelprinsessa där. Yes. Nu har vi klarat det igen. Yes! Då har vi räddarna. Kan detta vara sista världen? Ja, det får vi se i nästa del. Hej då!